Jag ska bryta ut största möjliga faktor här. Så det jag börjar med att göra är att titta på talet 21. Hur är det uppbyggt? 21 det är detsamma samma som 3 multiplicerat med 7. Och 15 det är detsamma samma som 3 multiplicerat med 5. Så jag har en gemensam faktor 3 här som jag kan börja att bryta ut. Så jag gör det. 3. Kvar här då får jag faktorn 7 och en faktor x. Så 7X subtraherat och här har jag faktor 5. Så. Eftersom både talet 7 och 5 är primtal så går inte de att dela upp ytterligare. Och Jag har ett X här men jag har inte något X här. Så alltså kan jag inte bryta ut någon ytterligare faktor utan det där är mitt svar.